Rolé. Nu Hur säger du på har amerikanska eller engelska? Impala eller Impala? Impala. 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 Yes. Nu har fenorna liksom vikt sig ut över sidan istället för att stå rakt upp. De kallas den på en flat top med fins och table top. Så det är like the bat wing bak. Så ja, den jag har där är lite udda för det. Tordås. Det är mycket snack i amerikansk jänkebilmarknad. Är det populär med tvådår eller nu det är fyrdår? Den väljer från år till år i princip. Men den är lite mer eftertrakt för det är 348 motor i den. Det är den största motorn du kan få. Så en quick brännbil. Original quick men omlackad en gång. Men det är i top quick som äger väl av den som kör bar och allt funkar. Så det är sån hop in, turn the key and hit the road. Typ. Det är radioantenner som sticker upp. Det är lite mer, ingen aning om det var standard, men det var, jag läste om det var like 60 options på den tiden du kunde köpa i 60-tals och 50-tals. Från radio och speaker, bla bla bla. Det finns hur mycket grejer du kunde välja på. Men det känns där det är som i top of the line. Just efter Cadillacs Eldorado så är ju detta, jag tror jag att detta är den mest eftertraktade 59an just. Impala, eller som vi säger i smådagen, skeva Impala. Impala, ja. I mean, det är så populär bil i Sverige. Åker upp till Värmland. Ja.